Och nu är han äntligen gäst i Sommarkrysset. Mina damer och herrar, Stefan Sundström! Ja, jag undrar vad de gjorde med Malé. Fan inte av sig själv, som att såga av en människa bägge benarna och sen säga, nu står du för dig själv. Ja, som gamla alkemister, lika troende på sitt, sätter de en stämpel på henne och så går de hem till sitt. Ja, vi gjorde vad vi kunde för Malena. Men Malena är en annan sort än vi. De flesta ger sig när de fyller 20 och fogar sig i regler som gjorts upp av en galen gammal gniden typ som ljuger och sagt att uppe ner och nere numera upp. Häxdoktorer och de coacher, de ger alla upp till slut när Malena säger åt dem hur de egentligen ser ut. Och när de gillrar och ska ändra på Malena, som kan söka jobb som ändå inte finns. Och de som inte pallar arbetslivets galna stress, då är sjutton de till vanagel och förutsätta press på de som jobbar i maskinerna som nu löper en bok. Tugga fortare och fortare, stora tuggor mot klot, och den som bangar därifrån bedöms som inte riktigt. De onormala mår allt sämre, de blir flera. De normala blir allt omänskligare. De som har lite vill såklart ta mer, men ännu mera. Det vill de rika ha, de vill bli rikare. Ge fan i vad de säger och ge fan i deras tjat om att allting ska gå fortare och nyttjas maximalt. Så önskar man dag till dig, Malena, var något medfött och att du var onormal. Som gamla alkemister, lika troende på sitt, sätter de en stämpel på henne och så går de hem till sitt. Men en sida tar parti nu för Malena, för imorgon kan hennes öde bli till ditt. Tack ska du ha, Stefan Sundström!